Då sitter vi här med Fredrik Lundberg, VD för Waystream. Välkommen hit! Tack snälla! Kan du börja med att berätta vad ni på Waystream gör för något? Absolut! Waystream är ett litet mindre svenskt techbolag som bygger accessswitchar. Accessswitchar, de ser faktiskt ut så här. Jag kan visa. Så här. står i källare eller i växlingsskåp i bredbandsnät. Och det är, det är den sista produkten som kopplar ihop hemmen med de centrala bredbandsnäten. Så de är väldigt centrala i nätet, i bredbandsnäten. Så att vi utvecklar då både hårdvaran, den fysiska burken är så, och mjukvaran i den för att kunna möjliggöra de tjänster som bredbandsoperatörerna kan erbjuda slutkunderna. Och de är oerhört viktiga för kvaliteten och internetet för alla, alla hem. Och de är, just våra switchar är anpassade för f alltså Fiber to the Home eller Fiber to the Building. Så att det är väldigt kopplat till att säkerställa internet till eh, lägenheter. Och för att ni, vi slutkonsumenter ska kunna ha högkvalitativt internet hemma. Så, så att vi kan uppleva de tjänster, Netflix eller Kry eller Spotify eller vad du nu använder. Mm. Kan du berätta lite kort om dig själv och om, om din roll som VD för Waystream? Absolut. Jag har jobbat på Waystream i ett och ett halvt år nu som VD. Innan det så var jag i styrelsen i två år. Sen har jag överlag en civilekonom i grunden, lite internationell bakgrund, Plugger i södra Frankrike, i Kina, har gjort utbyten så jag har en liten internationell bakgrund men sen, under, sen skolan så eh, har jag jobbat inom telekom. Så det har varit sälj och produktledning i stort sett hela mitt aktiva karriär. Jag är 40 idag, småbarnsförälder eh, i övrigt. Eh, så det är att försöka blanda eh, jobb, eh, driva det bolaget och ta hand, om, ta hand om familjen. Eller ta hand om familjen, det gör min fästmö bra väl, men vi jobbar försöker ha Få en bra balans i livet. Det har varit ett tufft år för många på börsen i år. Hur lyckas ni visa en lönsam tillväxt under de här speciella tiderna? För oss så har jag menar, börsen och hur det har påverkats andra... Det är svårt att påverka värderingar och sånt. Utan det vi fokuserar på och har fokuserat på, det är hur vi hanterar våra kunder, hur vi hanterar våra, de små problemen och löser alla små problem. För oss har ju det varit att kunna leverera, kunna säkerställa att våra kunder har fått produkter. Så att vi har jobbat väldigt hårt under de sista ett och ett halvt år med att säkra produktionsledet så att vi har kunnat upprätthålla en produktionstakt och kunna erbjuda våra produkter till våra kunder så att de har varit nöjda. Våran... Marknad är ju inte så konjunkturkänslig, för våra slutkunder är ju bredbandsoperatörer och stadsnät. Stadsnät är primär målgrupp. Eh, och, och i slutkunden så är det vi konsumenter som har internet hemma. Och det är ju ingenting som man... Det är, inget, det är inte kanske som t-shirts eller någonting, att om det är någonting är dåligt så drar man ner på det. Utan man måste ha det. Det är lite som en infrastruktur. Det är ju nu, har blivit en infrastrukturtjänst att vi har en väldigt stabil kundgrupp. Men för oss har det varit viktigt att säkerställa för att våra kunder får de sakerna de vill ha. Så vi har jobbat väldigt mycket på det. Och då när det har varit leveranskedjor och sånt som har påverkats negativt under, som det har varit, vi har halvledarbrist och vi har de sakerna. Och då har vi som en liten spelare kunnat vara mer vi har kunnat köpa komponenter på spotmarknaden och kunna göra saker. Vi har tagit fram nya designs för att säkerställa att våra produkter ska vara tillgängliga. Så vi har gjort många saker som har kunnat göra att vi har lyckats höja produktionstakten trots att det har varit en tuff marknad. Men det har gjort också gjort att fler har vänt sig till oss och velat köpa av oss. Så att den problem som har funnits i världsmarknaden har snarare blivit en möjlighet en ett hot för oss. Men det är ju ett hårt arbete som ligger till grund för det här. Om vi vänder blicken till just marknaden då. Vilka marknader finns ni på? Vi brukar prata om Sverige, Norden och Centraleuropa. Och det är väl där vi har våra befintliga kunder. Så vi har ett starkt fokus på Sverige. Där vi har en stor en största del av vår organisation, och vi har även kunder i Norden och vi satsar ganska mycket i Centraleuropa, primärt i Tyskland. Och anledningen till att vi gör det är att vi har en väldigt en stark position här, framförallt inom stadsnäten i, i Sverige. Vi vidareutvecklar, säkerställer att vi inte tappar några kunder. För oss är det väldigt viktigt att ha nya kunder, men vi får absolut inte tappa. Så att vi jobbar väldigt hårt med att jobba nära våra kunder och samtidigt investerar vi i vår tillväxt. Så att vi anställer fler på säljsidan, vi anställer fler på tekniksidan och är med, jobbar närmare kunderna. Det är ingen som bryr sig så mycket som vi om vår försäljning. Så vi ökar säljtrycket, vi anställer säljare i Sverige och även med i Centraleuropa. Vi öppnar vårt första kontor i Hamburg i 1 januari. Och vi har tre säljare nu i Tyskland. Så att vi jobbar mer aktivt på att synas mer och träffa, träffa fler kunder. Men det är de här tre områdena som vi fokuserar på. Och marknaden växer. Bredbandsmarknaden växer astronomiskt. Så för oss gäller det att vara med, träffa de operatörer, stadsnät, på de marknader där vi finns och helt enkelt på det sättet konvertera och få fler att välja oss samtidigt som vi inte förlorar några kunder. De här sakerna hänger ihop. Eh, under första nio månaderna i år har vi vunnit fler nya kunder än vad vi gjorde under hela 2020 och 2021 tillsammans. Eh, så att för oss är den saken att fortsätta med den mål det driver, att vinna nya kunder. Och det, det handlar inte bara om att vinna stora, utan det handlar om att vinna. vi måste ta... Alla kunder är viktiga för oss, och det är ju styrkan att vara lite mindre, som vi är. Att vi faktiskt bryr oss om alla kunder. Eh, och vi har inte så pass många, såsom större, de större globala drakarna, som kanske kan stänga av eller ignorera vissa. Men alltså för oss är alla viktiga, för att alla är det som får vår ekonomi gå ihop. Mm. Hållbarhet är något som verkligen är aktuellt mm. just nu. Kan du berätta lite om hur ni arbetar med just det eh, temat? Absolut. Vi, eh, vi har tre mål som vi pratar om. Eh, vi pratar om lönsam tillväxt, som du har varit inne på. Vi pratar om hållbarhet och vi pratar om jämställdhet. Det är saker som är i grunden i, i vårt eh, företag och hur vi jobbar framåt. Och Hållbarhet så har, jobbar vi utifrån två perspektiv. Det ena är då hållbarhet, är i vår hållbarhet i vår egen personal och det andra är ur ett miljöperspektiv. Um, om, vi kan, om vi börjar från miljöperspektivet så ser vi att vi har ju ett ansvar att göra så mycket som vi kan. Um, så vad vi har gjort, den stora saken som vi har gjort är att vi har tagit och faktiskt gjort en undersökning. har tagit in en tredjeparts-leverantör eh, som har räknat ut vilket koldioxidutsläpp vi gör i hela vår produktionsfas. Så att vi har gjort en uträkning. Vi producerar både i Sverige, majoriteten av våra Switchar producerar i Sverige och en del i Asien. Och så har vi räknat ut vilket koldioxidutsläpp våra produkter har från att man gräver upp alla eller metaller, all shipping och elförbrukning och allting. Och sen så har vi, vet vi precis vad det har koldioxidutsläpp vi har gjort och sen kompenserar vi för det för att det ska bli då koldioxidneutralt. Så, vi, så de är neutrala, eh, eh, våra switchar, från första juli. Så det är en, en tydlig sån sak. Sen har vi ett flera, flertal pågående eh, undersökningar. Vad kan vi göra mer? Så här, att försöka tänka på ta tåg, göra allting vi kan för att eh, helt enkelt eh, hjälpa till. Vi måste vara stolta för våra barn och nästa generation eh, på vad vi kan göra. Sen har vi det som är en annan aspekt och det är ju det internt. Hur säkerställa arbetsmiljö, att folk trivs, att vi eh, fortsätter att vara ett bra bolag. Vi har ju enormt mycket kompetens inom bolaget och då är det viktigt att de trivs och vill vara kvar. Eh, så vi jobbar mycket med att eh, få vårt team att vilja vara kvar. Och vi är väldigt stolta över att vi inte har någon personalomsättning, att folk har lämnat oss sedan 2019. Så att, och det är ju fantastiskt i en tid som har varit hög personalomsättning hos många, det har funnits väldigt mycket jobb och det har alltid varit väldigt mycket positivt. Att folk har varit kvar och att fler kommer till oss. Så det är vi väldigt stolta över, både vårt externa hållbarhetsarbete men också det som vi gör för oss själva. Och de är väldigt viktiga aspekter för oss. Och vad ska man som investerare hålla utkik efter om vi blickar ut över 2023? Nej, men för oss, vi kan ju alltså utifrån ett investerarperspektiv, hur man värderar waystream, det är ju svårt för mig att på det sättet ha en, en förståelse för. Men det vi fokuserar väldigt mycket på är hur kan vi göra, bli lite bättre varje dag? Hur kan vi vinna fler kunder eh, och på samtliga marknader? Så vårt fokus under nästa år är att ta nästa steg. Både i Sverige, hur kan vi vinna fler kunder? Hur kan vi nå ut till fler grupper? Vi pratar om att vi har stadsnät, det finns operatörer och det finns fastighetsbolag. Hur kan vi bredda oss? Hur kan vi vinna fler? Det är någonting vi jobbar hårt med. Och sen är det såklart att ha en större och viktigare position i Europa. Vi är fortfarande små i Centraleuropa, så där finns det en god potential att växa. Så att eh, vi har finansiella mål som vi definitivt jobbar emot. Men vi, lönsam tillväxt, de två orden är så oerhört viktiga för oss. Vi kommer att växa under nästa år, det är jag helt övertygad om. Eh, och vi kommer att fortsätta investera. Vi har eh, vi har ett, ebit, ett rörelseresultatsmål på 15-20 marginal på rörelse, rörelsemarginalen. Och om vi växer mer så kommer vi investera mer för att vi kunna fortsätta den här, den här resan. Och det har kanske inte varit enormt. Många har investerat på ett annat sätt. Men det har varit grunden för oss under de sista åren. Och det är väl också, kanske för att man binder ihop det med din fråga tidigare så kanske det är just det att vi har fått betalt för att vi faktiskt har tänkt lönsam tillväxt i flera år. Att folk ser det och börjar lita på att det det vi gör. Men vi är väldigt stolta över att fler, vi har fler ägare. Klart fler ägare i år, nu än vad vi hade när vi gick in i året. Och min förhoppning är att vi kommer fortsätta så. Levererar vi kvartal efter kvartal, vilket är vår förhoppning och det är det vi jobbar för, så att jag hoppas ju såklart att fler blir intresserade av oss och vill fortsätta investera i oss och tror på det vi gör. För marknaden finns. Marknaden, för att bara ta en referensram i hur stor marknaden är. Vi har levererat sådana här portar, anslutit ett antal lägenheter, drygt två miljoner lägenheter. Om man räknar alla switchar som vi har sålt sedan år 2000 när vi grundades. I Europa kommer att anslutas 100 miljoner nya hushåll fram till 2027. Så marknaden är astronomisk. Så att det gäller för oss att ta vara på den. Att vara med och vinna kunder så att, att vi har potential att vinna och, och potential att växa. Det finns. Utan det är bara frågan, är, gör vi det eller är det Huawei eller är det Nokia eller är det någon av de stora? Men jag tror att med de styrkorna vi har och det momentum vi har i vår business så har vi en god förutsättning att göra, göra bra. Men, men det kommer ner till att det är ett hårt arbete som jag och eh, teamet kommer att göra. Men vi har, eh, det är ett väldigt bra team och ett väldigt fint engagemang som jag är väldigt stolt över. Tack för att du tog tid att svara på våra frågor idag Fredrik och all lycka framöver. Tack snälla.